Rysslands president Vladimir Putin säger att Rysslands militära operation bara kommer att stoppas ifall Ukraina slutar kriga och möter Rysslands krav. Detta enligt officiellt uttalande från Kreml. Samtidigt så varnar Zelensky för att Ryssland nu planerar att anfalla den historiska hamnstaden Odessa. Ritva Rönnberg, utrikesreporter. Vad kan vi säga om det här officiella uttalandet från Kreml att... att Ukraina måste möta Rysslands krav för att kriget ska ta slut? Och det här har vi ju sett vid flera tillfällen Vladimir Putin säga. Och frågan är vem som behärskar situationen i Ukraina. Gör han det till fullo? Nej, det gör han inte. Det här är någonting som han upprepar, och vi vet ju samtidigt att det pågår kontaktförsök gentemot Ryssland från västsida. Vi ska komma in mer på det strax, men det som Zelensky gick ut med nu då, att Ryssland skulle planera att attackera hamnstaden Odessa, också strategiskt viktig punkt. Vad vet vi om de uppgifterna? Odessa har varit på tal i flera dygn. Odessa ligger ju nere vid Svarta havet och mycket strategisk och viktig stad för Ukraina. Man har väntat under flera nätter att anfallet mot Odessa ska inledas. Och Zelensky har ju varnat för det här naturligtvis. Han vill ju att människor då ska känna till det här. Och om det nu kommer i natt eller imorgon, det vet vi inte.